3162 and 32 tum widescreen TV yag har ritat har and rectangle yag antara tar and widescreen TV har formatet 16:9. That will say a bredden for roller say till höjden som 16 till 9. Skrivsättet 32 tum innebär att bildrutens diagonal är 32 tum. Och jag flyttar min diagonal här nu då. Jag har förberett innan så att det tar inte så lång tid där. Beräkna bildrutens bredd och höjd i Sverige centimeter. Det skulle vi göra. Om vi har 16 och 9, om vi adderar 16 och 9, det är 25. Så det vill säga, om det här är x-del, så har vi 9 25-delar x. Och det här basen då, har vi 16 25-delar x. Kanske det är väl lite fel att skriva x där, så att ni blir förvirrade. Men om jag tycker att om jag gör en rak linje så där, hela x där, den där måste vara, och 24 delar allihopa, 25 delar allihopa från hit till dit är 25 delar, så, och hela den här är x, så det måste vara den här delen är 16:25 och den här av x, och den här delen måste vara 9 25-delar av x. Det är exakt samma som jag har gjort den här, bara den att man sätter dem i vinkelrätt istället av det rak. Så jag ska sätta bort den här nu. Det är bara en parentes i förklaringen. Okej. Då har vi, den här är 32 tum. Pythagoras sats säger så här, 9 25-delar x upphöjt till 2 adderar med 16 25-delar x upphöjt till 2 är lika med 32 upphöjt till 2. Så har vi 81 x upphöjt till 2. 25 är 625. Adderar vi med 16. Vad blir det? 16 upphöjt till 2. 256. X upphöjt till 2. Adderar det med 625. Är lika med 32. I kvadrat. 1024. Om vi multiplicerar båda led med 625. 625. Så att. Om vi multiplicerar in båda. Så har vi 881 multiplicerar med 625. X upphöjt till 2. Dividerar med 625. Jag skulle kunna berätta att de blir ett då. Men jag visar istället. Multiplicera med 625. Dividera med 625. Är lika med 1024. Multiplicera med 625. Som ni ser, det här finns x upphöjt till 2 där också. Som ni ser, den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi 81 plus 256 heter det. 81 plus 256. Så har vi 337. X upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 1024 dividerar med, nej, multiplicerar med 625. 25. 64 med 4, 640 000. Dividerar vi det med 337. 337. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 640 000 dividerat med 337. Tar vi ruten ur till båda.
tar vi rutan ur tillbaka då. Rutan är 640 000. En till. 640 000 dividerar med 337. Så får vi 43,50. X är lika med 43,5788 säger jag just nu, så att det blir inte så svårt att räkna sen. Så den här längden skriver jag här. Multiplicerar jag den med 43, så multiplicerar jag den med 43,578, alltså 9/25 delar multiplicerar med 43. Så nej. Så fick jag 15,688 säger jag först här. Varför den vill inte gå? Det var slut med batteri på min 15. Oj, vad har hänt där? Jag vill inte 15. Vad händer? Varför är det så tjockt? 15,688. Och här, jag gör exakt likadant. 43,588. 43,588 multiplicerar med 16 dividerar med 25. Så fick jag 27,896. Varför vill jag inte skriva i en decimal just nu? Därför att vi skulle svara i centimeter. Så nu, här kanske jag kan skriva där. Så har jag, det ska vara rita lite där. Okej. Då har vi 15,688 multiplicerar med 2,54. Så fick vi 15,688 multiplicerar med 2,54. Så jag fick 39,4 centimeter. Och den andra 27,896 multiplicerar med 2,54. Så 27,896 3, 2. Vi skriver jag allt. Multiplicerar 2,54 lika med 70,8. 8 centimeter. Som vi svarar i hela centimeterna då. Den här är ungefär. Det var 40 äran. Så jag hoppas att ni får bättre än jag får. Här är det 70. Fick jag 70? 71 fick jag. Men ni 70 där. Eran bok skriver 70, 40 centimeter. Och ja, det med det med avrundning att göra. Så om jag har gjort så här nu, så att ni ser, hoppas jag att ni ser det. Så här har jag gjort. För den första, så 909 dividerar med 25, multiplicerar med x, vår x är här, den här. Roten är 64 000, 640 000 dividerar med 3.
337 så fick jag 15,688 och det är många där. Sen multiplicerade jag det med 2,54 så fick jag 39,8 så är det med ungefär 40 som Ehrenburg säger. Jag ska göra exakt samma med den andra. Så vi har 9 dividerat med 25. Nej, 16 ska vara. 16 dividerat med 25. Multiplicerar med exakt samma som jag gjorde. 640 000 dividerat med 337 är lika med. Och den som jag får nu, jag fick ju 27,89. Ja, kanske det är. Multiplicerar med 2,54. Så fick jag 70,8. Det ska vara 71. Men er bok har skrivit 70. Ska kolla en gång till. Kanske jag har gjort fel. 61 där. 71. Aha, det var 71. Jag trodde det var 70. Okej, 71 det var. Det var jag som gjorde fel. Okej, så den här är 71. Så. 71. Så, 40 och 71. Det var den som avrundningen som lite gjorde fel där. Men annars den andra är 71.